Uppgift nummer 8. Ett antal personer fick frågan hur många TV-apparater har er familj? Så har vi A där. Som ni ser här, vi har frekvens, vi har antal TV. Armando säger, eftersom 3 är värdet i mitten på den horisontella axeln så är median 3. Han säger så här. Vi ska titta. Om vi adderar allt nu då, antal TV. Total TV. Total så har vi 5 adderar med, 14 adderar med, 8 adderar med, 4 adderar med, 1. Vad blir det? 19, 20 plus 42 stycken är det. Nej, 32. Det här är 19, 20 plus 12, 32. Stycken totalt de har frågat. Okej? Okay? I mitten, för att få veta i mitten, det är 32 dividerat med 2. Så har vi 16. Var hittar man 16 då? Hittar man i, du har 5 ettan. 5, som är, kan man skriva 1, 1, 1, 1, 1. Så 5 stycken sådana. Och då har vi 14 som är 2, 2, 2, 2, 2, 2. 14 sådana. Då kommer vi till, om vi räknar här, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Och fortsätter vi till vi tar 16:e platsen. Då kommer vi fortfarande till 2. Så svar är, 2 är medianen, inte 3. Medianen. Inte 3. Så det betyder inte att den här är medianen. Det är fel att tänka så. Ni måste ordna först och skriva hur många stycken som är ettor. Hur många stycken som har 2 TV. Och sen vidare. Och sen delar ni i 2. Så ser ni att den 16:e platsen får man med 2. Okej? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så ser ni att 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16. Där är 16:e platsen. Där är 2. Okej? B. Många blir förvirrade på den här frågan. Hur många procent av familjerna hade 2 TV-apparater? Så har vi, hur många procent är det? 2 apparater är 14 av 32. Är det? Så om vi förkortar det med 2, så har vi 7 av 16. Och det är 7 dividerat med 16 är 0,4375 och det är 43,75%. Där vi ser frågan, beräkna medelvärdet av antalet TV-apparater. Medelvärdet, så har vi total är 32 stycken. Så har vi medelvärde. Då har vi 32, så vi är eller antal TV 32. Men om vi tittar här då, vi har 5 och därmed det finns 14 som är 2 stycken, så det måste vara 28. Och därmed 8 stycken som har 3, så det måste vara 24. Och sen 4 stycken som har 4, som är 16. Och sen har vi bara en som har 5. Och då har vi
10, den där. 20, 30, 40, 50. 78 av 32. Då har vi cirka 78 dividerat med 32, 2,4375, inte i cirka, är lika med där. Där är lika med. Eller cirka 2,4 stycken. Per familj heter det. Så det är inte så långt ifrån från medianen. Medianen är 2 och medelvärde är 2,4. Så det är inte så långt ifrån. Så om ni tänkte på 3 från början, då är det fel då.